a plant. Mother of May, that's insane, not even remotely sane. You're the ones that should be going to Gotama Bay. Babylon, why you put me in jail for growing a plant? Mother of May, that's insane, not even remotely sane. You're the ones that should be going to Gotama Bay. Och det här var väldigt överraskande för USA. Man tidigare varit väldigt negativt marijuana. Men nu blir det alltså tillåtet i Colorado att inte bara inneha marijuana utan även att odla egen marijuana, marijuanaplant och sälja marijuana. Och det blev ju verkligen big business och många miljoner in i statskassan i skatteintäkter.